I oktober så ökar arbetslösheten för fjärde månaden i rad. Och det här är ett resultat av den avmattning som vi ser i ekonomin generellt och att den når nu arbetsmarknaden. Men trots detta så är ju vår bedömning att det fortfarande är en god arbetsmarknad och många arbetsgivare vittnar om att det är svårt att fylla vakanser, att man inte hittar den kompetens man har. När vi just då tittar på arbetslösheten och ökningen, det som har hänt i oktober är att långtidsarbetslösheten för första gången sedan sommaren 2018 ökar. Och det är en ökning i flera grupper, men det är framförallt personer med en svagare ställning på arbetsmarknaden som drabbas. Och det kan handla om personer med tillfälliga anställningar eller personer som har låg utbildning som saknar gymnasie. Och gymnasieutbildning är just en sån, något sånt som arbetsgivare, nästan alla arbetsgivare, efterfrågar. Så när vi arbetar med den här gruppen och när vi arbetar med att förebygga och förhindra långtidsarbetslöshet så handlar det väldigt mycket om att satsa på utbildning och motivera till utbildning. Men det kan också handla om subventionerade anställningar, att få erfarenhet att komma in på en arbetsplats och få nya kompetenser som sen kan göra att man kan få ett fast jobb på arbetsmarknaden.